Då var det dags att sätta på kardborrebanden på era fickor. Det som ska hålla ihop era paket, så att säga, sen. Ni börjar med att markera mitten. Om inte ni har gjort det innan, ni ska ha gjort det, men annars ska ni göra det nu. Både på ficksidan och på utsidan. Och det är utsidan vi ska börja med nu och sätta fast våra kardborrband. Bastingtape, som vanligt. Perfekt till allt. Ni ska ha två styckna sådana här smala kardborrband. Man kan ha ett brett, men fördelen med att ha de två smala är ju att när man viker fickan sen så viks det i den kanten där själva kardborrebandet är delat. Så man sätter fast den längst med den markering ni har gjort. Så. Bastingtejpen gör ju att den sitter där. Jag testade innan med att använda typ klister, men jag tyckte inte satt riktigt fast. Och det kan jag göra med att kardborrebandet är glansigt på baksidan eller tja, mycket antagligen. Så en på vänstersidan om linjen. Och sen har ni en som ni sätter på högersidan. Men de ska ligga ända in till varandra. Så. Trycker till det. Här på denna sidan ska ni nu sy ett varv runt om var kardborreband. Så ni inte missar och sy i mitten på båda sidorna, för det måste sitta fast riktigt. Så att, för sen när man drar ifrån fickorna så blir det att annars så får de ju med. När ni har sytt det vänder vi på fickan. Ska ni göra likadant på baksidan. Där ska vi då ha den hårde kardborrebandet, det som är lite stickigt. Och det sätts på likadant som vi gjorde på utsidan. Viktigt här nu är att ni har sytt fast den andra sidan först så den sitter där den ska. Jag har inte gjort det än, men vi fuskar lite så länge. Nu ska den ligga in till sin kant på samma. Samtidigt som vi måste kolla så att de sitter samma som på utsidan, kardborrebandet där, för att de kommer ju sys igenom varandra. Sätter på den. Och sätter på den andra sidan. Ända in till varandra. Så nära som möjligt. Men ändå inte så de överlappar. Och bastingtejpen gör ju att den sitter där den ska och att det inte flyttar sig. När ni nu syr på denna sidan, här ska ni sy två varv runt om. Både på yttersidorna, kortsidorna och insidan. Så att det riktigt sitter och det gör det att ni syr ytterligare ett varv eller två varv på den som är på utsidan. När ni gjort det, då ska vi runda hörnen. Och då har vi ju en sån här liten cirkel, 2,5 inch i diameter. Lägger den i hörnan och markerar. Och gör det likadant på alla fyra hörnorna. När det är gjort så ska ni sy ett varv runt om innan ni klipper. Så syr ni strax innanför er markerade linje, runt om på alla fyra hörnorna. När det är gjort klipper vi lite grann, tar bort hörnorna och sen ska ni sy på bindingen. Och det har jag ju gjort och fuskat lite redan på den andra fickan, så ni kan få se hur det ser ut. Här sitter kardborrebandet, den mjuka på själva utsidan och den hårda på insidan. Bindingen syr man på från utsidan, lägger den och syr på den där och vänder över den mot själva vinylen och syr fast den med en smal söm här längs runt om alltihopa. När ni syr på vinylen, tänk på att lägga det här pappret som är med på undersidan, för annars fastnar det ju mot symaskinen. Så att annars blir det trögt. Och när ni syr fast den här så är det ju bra att ha själva den här teflonfoten. Så det inte fastnar.